rent generellt så har man väl börjat snegla åt andra branscher i och med att det är så himla osäkert. Och man har ju inte de ekonomiska musklerna att man tänker att man står och väntar i ett antal år tills regeringen har slagit fast sina beslut så att de har fått ge effekt i praktiken. Utan istället så funderar man ju på, ska vi syssla med något annat kanske och se om det stabiliserar sig i framtiden.